Adam, vår presentatör, kommer givetvis tillbaka i vår med nya gäster, ny musik och nya påhopp. Adam is back. Så där sista, det är vad jag kallar riktigt tung lördagsunderhållning. Nu ska vi prata om andra tunga program, tunga nya tv-program på TV3. Bland andra Rätt låt vann och Förlåt mig. Ja, nu ska alltså tidernas bästa schlagerlåt koras på TV3. I 10 program ska vi med hjälp av musiker, låtskrivare.